Ja, Fanny, alltså jag blir inte riktigt klok på dig, för jag har följt dig alla de här fredagsfinalerna och jag får hela tiden den känslan att du inte verkar riktigt vilja vara här. Det är liksom, jag ser ju och hör allt det som mina kollegor här pratar om. Du har tonen, du har personligheten, du har utseendet. Men för mig, när du kliver upp på scenen, så blir du loj och ganska liksom intetsägande. Och jag, för mig platsar det inte här i Idol. Peter Swartling, hör du talas om coolhet någon gång? Ja, jag tror det. Den här tjejen är cool. Jag är cool. Ja, och då kan man verka lite frånvarande bra. Vet du vad jag tycker var så skönt med dig, Fanny? Du gick inte upp på scenen och skrek som en hårdrockare. För rock är så mycket, mycket bredare än det. Jag säger bara Chris Isaak, Katie Lang, Lana Del Rey. Rocken är full av lågmälda sångare som sjunger med känsla. Och det var faktiskt det framträdande kväll som kändes äkta. Jag blev berörd av dig. Jag tycker du var grymt bra, Fanny. Jag håller inte med Peter om att du inte vill vara här. Du har bevisat många gånger att du vill vara här och du platsar definitivt och ska vara här. Det enda jag känner är att du kanske inte var riktigt närvarande på det sättet som jag brukar se dig. Jag skulle säga att det exploderar mer. Sen håller jag med om du är ascool och jag älskar din outfit idag. Tack. Hej.